Det kunde nog aldrig ha varit skönare i Arkadien än vad det är här. Här andas allt harmoni och skönhet. Men tyvärr så befinner vi oss inte på de arkadiska fälten. Den här vackra anblicken möter oss på ängarna som breder ut sig framför Medelhavsskolan i Tyskland. Där flickor av alla nationaliteter samlas årligen för att genomgå kurser i kroppskultur. Och när de unga damerna återvänder som utbildade lärarinnor till sina respektive länder har de en stor uppgift framför sig. Att lära oss alla så gott det går, att föra oss vackrare och att sträva efter en högre kultur för vår kropps uttrycksmöjligheter. Och vad kan vi göra annat när vi ser de här rytmiska kropparna än att längta efter en vackrare och mer harmonisk människotyp?